Typ vad det är. Olika tjänster. Jag är också en mini, så jag kunde gå ner. Vad fan? Gilligt. Oh, yeah! Oh, fuck! Oh, jag sa det! Nej! Så klärar jag bara fyra mini. Jag har inte det. Sätta Donkey Kong bara. Vad fan blir det? Fan, det här är Donkey Kong plattformsspel också. Det är Wii. Kom in! Oj! Nej! Vi svev alltså. Det är mer. Fy fan, det är fan! Fuck! Go for it! Go for it! It's available! Okay, cut the shit! What about a little payday? Oh, yeah! Hey, don't you? Yeah. The story's a lie! Ja, yeah, she's mynta, vad mynta bakar. Big big mynta. Är vi så? You ever home? Jag också. Nej, men! Jag fick inte. Nej! Nej! Helvete! Ja, det var jag också. Det här är en slut. Jag har inte många människor i livet. Jag tar sommar mynta här uppe. Jag må ha mynta. Nej. Något får vi inte tog mynta. Jag såg i vart fall den sista då, hvis det här inte är något här. Jag vet hur den är. Jag är rädd. Let's finish this. No. No! Ja, fan, nu är det varmt här också. Gillar du att ha en död? Är det varmt där? Ja. Svettas som en fitta. Ja, vi tog på bönnen bara. Svettas som en fitta i kinnbuksen. 18,7 grader. Nej! Vad sker? Bara ett jobb. Kanske är det en mynterbask om ett par morotågar. Förblöja! Jag kanske inte vet vad jag gör. Förblöja! Vad var det, motherfucker? Nej, det var jag inte. Kom igen! Vänta, vad sista? Vänta, jag tar den här soppen nu. Ja? You should be able to cheat through. Immunity! Det är så här Batman, guys. Vad ska jag göra? Jag brukar stylisen. Sätta upp den. Du ser inte drit. Ja, jag kan bruka soppen. Immunity! Det var bra. Stoppa, kör vi. Jag vill ha sopp. På den gången skull. Det är jag! Really? Jag kan inte säga det där. Oh yes! Spring! Tinas kortaste snarare. Passar du dem? Vi går. Frillen och spider hälsar dig. Okej. It's gonna be a bumpy ride. Too bad. Jag flög det fitte. Jag slapp av sista minuten inte för att här på slutet av det där hölet. Ja, det är fortfarande det.
Vad du kan göra. Hahaha! Vad fan. Kudu! Jag ska ha motor nu. Åh, nej! Jag har motor! Jag har very important. Molto importante. Oh yes. Hey! Hi! Scrolla. Thank you. Yeah. It's playing. And don't be talking my way, Bob. Båda mjällbens. Mjällbens. Liv på basen, spör Arne. Oh shit, sälj på hållet liv. Så att vi spelar Super Mario. Super Mario. Ja, det är så. Du kan hålla mobilen och filma. Det var ju en succé. Vad sjukt. Kronetten på att hoppa av amfetamin. Heroin. Där startar. Look i fan. Utan att vara med. Sluta kosta mig. Jag känner mig grepp. Du spottar. Bara stå här istället. Stå här istället. Jag ska inte vara rädd. Ta min blad. Ring jag dricker bara. Så fajsten. Har det inte enast och så har varit rädd för en bomma. Aj, flagga. Mus! Har vi inte någon? Nej, han är inte här. Säg bara hållbajs. Han har gjort det på någon värld. Ta mig. Ja, men... Ja, där är jag. Thank you! Det här var oss. Jag måste få payday, Mats. Nej. Det kommer inte. Jag hittar den, vad vill jag säga först? Det är inte något jag först. Okej. Det här borta. Där! Hoppa! Hoppa i mig. Nu må du åka överleva nu då. Det går ju inte att köra det. Kanske jag vet inte. Kom här. Jag såg det tillfälligtvis första runda på den här banan. Jag hoppade upp och gjorde ett eller annat. Det var bara helt tillfälligt. Jag fick med mig. Ja då! Yes! We got it! We made it! Yes we did! We built this city! Jag har inte pengar då. We built this city like Star Wars. Skulle inte få flera continues. Men det var annars jag spelade på det mesta så det var bra. Ni. Boom! Hur var det? En rucksäck i stället. Okej, nu ramlar hon bara. Ja.